I kvaltävlingen till Årets Kock 2024 så får de tävlande använda hela råvaran av fågel. Det innebär att de får tillgång till både inälvor och hela fågeln. Och här vill vi se att de använder alla delar i symbios med tekniken, smakerna och estetiken. Tävlingsgrupperna lyfter den här grenen för att vi vill se att kockarna tar det anatomiska ansvaret. Vi tycker att alla råvaror har ett värde, smakmässigt, ekonomiskt och även miljömässigt. Så varför är det här då så viktigt, Anna? Jo, det är viktigt för att idag slänger vi ungefär en tredjedel av all mat som vi producerar i världen. Ta hela köttproduktionen till exempel. Här har vi massor av restflöden av fantastiska styckdetaljer som vi inte använder idag i livsmedelsproduktionen. Visste du att idag använder vi bara 2% av allt blod från svenska slakterier, trots att det är bland det mest näringsrika som vi kan äta? Det är ju verkligen helt galet. Ja, det här innebär ett enormt resursslöseri som vi inte har råd med om vi ska äta och leva inom planetens gränser. Och du har säkert hört många prata om att vi måste öka produktionen av mat i Sverige. Ja, fast vi kanske ska börja med att äta upp det vi redan producerar. Klokt. Vi börjar där. Vi börjar där. Det är verkligen vi kockar som kan förvandla de här råvarorna till något fantastiskt, smakfullt och elegant. Ja, verkligen. Så nu uppmanar vi dig som kock, oavsett om du tillagar skolluncher, om du står hemma och lagar middag till barnen eller i fine dining-kök. Tillämpa anatomiskt ansvar och testa vad är det absolut godaste du kan göra av broccoliblad eller kycklinglever.